Nu kanske micken är på. Ibland är det bra att stiga från kodan lite och bara fundera på vad man håller på med. Min application controller har en order products controller. Min application controller får tag på en cart genom en cart saver. Och vår order products håller också reda på samma cart för att kunna skapa den här ordern som består av en adress och en cart. När vi har skapat den ordern så säger vi till den här karten att tömma sig. Så den här blir tömd. Application kommer sen att spara ner den tomma varukorgen i sessionen genom den här cart savern, genom den här save-metoden som vi hade skrivit där. Det betyder att vår order också är tom. Och det är just för att det är samma objekt. Så okej, okay, då kanske att tömma karten är ungefär som att jag har gått till kassan. Men innan jag går ifrån butiken så häller jag ut alla varor ur kundkorgen och lämnar dem där och så går jag hem. Så bara känner mig lite lurad på konfekten just nu, men så det känns inte så bra. Det känns ju bättre på något sätt att amen, jag får ta med mig den där kundkorgen i alla fall ut i bilen och så lasta i varorna där då. Och att nästa kund eller när jag går in i butiken igen så har jag en ny kundkorg med mig. Ja. Är det inte mycket på nu? Jo, jag tror det. Ja, precis. Jag slog på det. Han fixade det innan. Så det känns som att vi borde skapa en ny kart här. Ett nytt objekt av den. Istället för att tömma den som vi hade. Och då kan vi säga så här att jag skulle vilja att application nu inte pekar på den längre utan den pekar på den nya kartan. Och att cart saver pekar på den nya kartan men att ordern fortfarande har tillhandahåller den gamla kartan. Är ni med? Så att när jag går ut ur affären så har jag min kundvagn med mig ut bilen. Det är fortfarande mina varor i den. Och den nya kunden, eller nästa gång jag går in i butiken, det vill säga när jag kör applikationen utifrån sen och håller reda på vad som finns i kundkorgen medan jag är i butiken, så är det en annan kundvagn. Ett annat objekt av samma klass kart. Är ni med? Så att tömma kundvagnen var kanske ingen bra idé. Vi tog det direkt från användningsfallet, för jag kanske hade formulerat det på det sättet, men egentligen så är det en ny kundvagn jag vill ha. Alla med på vad problemet var? Ungefärligt på vad lösningen kan tänkas bli från det. Så, istället för att plocka bort alla saker här så skulle jag egentligen vilja kunna berätta för application här. Du ska ha en ny kundvagn. För den jag har nu, den är köpt. Men min application. Nej, det är ingen bra att rita på svart. Stänger den. Och så tar vi upp den där. Vad hade vi den då? En annan värld. Mina två controllers här nu. Application ägde en order. Heter den order products controller? Jag har ju världens kortaste minne. Order products. Så vi vill just att det ska se ut så här efter i alla fall. Cart. Så här vill vi att det ska se ut efter. Men om den ska berätta för den här att du ska släppa den här kundkorgen. Du ska ta bort den där. Om han ska prata med application. Så måste jag ha en pil tillbaka.
Och här stiger vi in på farlig mark. Någon som vet vad ett sånt här beroende kallas för? Att jag ritar någonting runt där. Cirkelberoende, cirkulärberoende. Application är beroende av order product som är beroende av application. Vilket betyder att jag kan inte skapa ett objekt av någon av de här klasserna utan att ha det andra, va? Så bara, ja men, kommer ni ihåg det här att vi bygger saker i konstruktorn, vi slänger in liksom objekt i konstruktorn. Kan jag inte gå via kontrollen? Jag kan gå via kontrollen. Jag ska visa två olika lösningar på det här. Kan man säga. Men ni är med på att det där är kanske ingen bra idé. Och anledningen till det är att den ena, om den ena ska liksom äga eller känna till den andra, så måste jag ha en referens till den. Och är referenser som bygger upp oss, som vi liksom bakar våra objekt av, petar vi in i konstruktorerna. För att visa att det här är så här viktiga beroenden. Så jag har ju petat in massa objekt i konstruktorn och vi säger att vi bygger upp det. Vi vill liksom bygga det på ett sånt sätt. Du kan inte skapa en application utan att ha en order product till exempel. Skulle vi kunna ha det beroendet. Vi kan inte ha en instans av order products utan att ha en application. Och det där vill vi undvika. Så det finns två stycken lösningar på problemet. Det ena är att istället för att order products direkt pratar med application, så berättar den vad application ska göra med hjälp av ett returvärde. Så att application anropar order products. Order products returnerar till exempel en konstant eller false eller true eller någonting sånt där. Och då vet application att eftersom att den här metoden returnerar det betyder att jag ska byta ut min kundkorg nu. Det är det ena sättet. Så vi tittar i koden och ser om det är möjligt att göra det då. Så vi går till application. Create order. Så if HTML lika med false. Cart lika med new model cart. Känns bra i this cart kanske. Känns det där? Ingen vågar säga något. Jag vill se er vomera över bänkarna. Varför vill jag se er vomera över bänkarna? Det är bättre att returnera en tomsträng och kolla med dubbel lika med. Bättre att returnera true. Nej. Men känns det här bra? Nej, strängberoende är inte. Vad skriver vi? Annars felhantering med returvärde. Jone säger någonting som är helt rätt. Det kommer strax. Olika returtyper, precis. Mixed return type. Det vill säga att jag förlorar nu att create order nu skapar någon form av HTML här. HTML utdata. Jag får det här mixed utdatat ur den. Och plötsligt ska den returnera antingen HTML eller false. Eller true om vi nu hade väl haft det. På något sätt. Jag hade kunnat faktiskt anropa en metod till här efter då på kontrollerobjektet, fråga kontrollerobjektet, skapade du en order? Was order completed? Så skulle jag väl kunna göra. Det hade jag faktiskt kunnat köpa. Så att när den här kör create order där någonstans, och nu tittar i den,
Så här inne så sätter jag någon intern flagga att okej, okay, vi har lyckats med det här. Alltså en intern flagga menar jag en medlemsvariabel av typen bool till exempel. Så att jag har skapat en order nu. Den var färdig. Och så skulle vi kunna i application då fråga med en annan metod. Var det färdigt eller inte? Ja. Nästa. Som Jone skrev här då. Är det inte läge att ta upp observer pattern? Och observer är egentligen det som jag tänkte här. Istället för att vi ska ha det här bollandet med returvärden och liksom anropa flera metoder efter varandra, så skulle jag kunna säga att ja, men jag skickar med application här konstruktor, eller i den metoden. I createOrder-metoden. Och sen så får orderProduct som får med application-objektet här uppe skulle kunna anropa på application-objektet, anropa newCart. Men då har jag dubbelriktat beroende, va? Och det är de där pilarna som går ihop med varandra. Det är lite bättre för att jag har inte kopplat ihop de här i konstruktorerna med varandra. Alltså de består inte av, utan det bara betyder att ska jag anropa createOrder så måste jag skicka med ett application-objekt. Men jag har fortfarande dubbelriktade pilar, vilket inte var bra. Så en tanke då, det är att vi använder ett interface. Vi hade pratat om den abstrakta basklassen. Ett interface är lite likadant som en abstrakt basklass. Det är som en klass, fast vi kan inte skapa objekt av den. Den bara specificerar ett beteende. Till exempel beteendet att vi kan skaffa en new cart. Så vi gör det. New file. Spara. Och vi kan väl säga då, vad ska vi säga det här då? Cart handler. Cart refresher. Cart. Ja. Refresher. Det låter lite som man har någon form av odör i den där kartan. Vad ska vi kalla det för? En cart swapper. Ja, cart swapper tycker jag funkar. Kanske inte det bästa namnet i min programmeringshistoria, men namespace controller. Class cart. Nej. Interface. Cart swapper. Public function. New cart. Ingen implementation av den heller. Så går vi till order products. Den får nu en cart swapper in här. Den cart swappern anropar vi new cart på. Det betyder att order products är nu beroende av cart swapper som är ett interface, men den är inte beroende av application i sig. Det står aldrig, det står inte application någonstans i den här då. Så application implements cart swapper. Det betyder att application innehåller det beteendet som cart swapper definierar. Så att för att vi ska få göra det, om jag nu sparar den här, POP interface. Ja, där hade vi någon. Kan det vara så? Här ser ni. Ser ni hur syntaxen är? Vi har skrivit egentligen interfacet. Sen kan vi ha några metoder som vi specificerar där. Sen implementerar själva konkreta klassen eller
klassen implementerar interfacet och har de här metoderna i sig då. Så den ska vara en cart swapper. För att kunna vara en cart swapper så måste jag ha en metod som heter new cart som gör någonting. Så, och i den här och eventuellt ja, det blir nog bra. Då kan jag plocka bort den där raden till create order då, eftersom jag nu som application uppfyller cart swapper så kan jag skicka med mig själv, det vill säga this. Jag skickar med det egna objektet till den andra kontrollern. Men den kontrollen vet inte om att det är en application som kommer in där. Den ser bara att det är en cart swapper. Så, vi har inte implementerat eller berättat att vi ska ha den. Måste vi göra först. Köper några produkter, går till kassan, skapar en ny order. Det här har vi ett problem förresten att ordrarna lever kvar här. Sparar den, väljer complete, har fortfarande en tom. Kan det vara så att jag glömt så att jag fortfarande har kvar det där? Den här är inte sparad. Så kan det ju vara. En gång till. Där. Nu har jag gått igenom det. Så nu har vi kommit så långt så att vi har en valid adress. Vi har våra bananer och persikor. Och om jag nu går till affären så hoppas jag att jag inte har någonting i kartan. Går jag tillbaka till mitt kvitto, show receipt, så bör jag fortfarande ha kvar den ordern där i kvittot. Det vill säga att det finns två stycken olika karts nu. Det var vårt mål. Och vi har kopplat samman de här två klasserna utan att de är beroende av varandra. Så hur ser beroendena ut då om vi har det här interfacet? Order products, OP, application. Application känner till order products fortfarande. Sen har vi cart swapper. Den här använder den, va? Eller hur? Den får en sån i en av sina metoder som ett argument. Så att en order products kan inte fungera utan en cart swapper. I alla fall inte den metoden. Och application i sig uppfyller det interfacet. Ska det vara sträckad pil? Kan ni pilarna? Ja, skit också. Det är inte Tobbes kurs. Lyssnar Tobbe idag? Så, det får ni, det är Tobbes tenta där. Jag brukar klara den varannat år ungefär. Men jag behöver säkert gå om den kursen. Whatever. Application implementerar cart swapper. Den är eller... Ja, jag ska inte säga att den är, men den kan det som en cart swapper kan. Den kan göra sådana saker. Den kan swappa carts. Application kan swappa carts. Order products använder sig av en cart swapper för att swappa carts. Så,
Beroendena som tidigare var fram och tillbaka här, cirkulärt beroende mellan dem, har vi löst upp nu. Det här designmönstret går att använda mellan andra klasser också. Det här är inte det vanligaste sättet. Nu använder jag inom controller för att ändra på ett beroende här. Men kanske vanligaste sättet just i Model View Controller är att vi behöver använda Observer Pattern för att till exempel en vy eller en controller lyssna på en händelse i modellen. Yes. Jag kommer visa någonting sånt också lite senare, men jag tror ni behöver smälta det här lite. Abstrakta basklasser, interface brukar kännas som lite scary ground för en del studenter i den här kursen. Jag vet inte, hur upplever ni det? Är det någonting ni slänger med? Ni har ärvt från klasser i alla fall. Ja. Och ni har skapat egna interface? Ja. Bra! Laila har inte... Nej. Vad bra, då får du lära dig nu. Jag har skrivit någonstans om att för femman så ska man veta de här sakerna, kunna de här sakerna och ska kunna visa det i sitt projekt också. Man ska använda Observer Pattern där i alla fall. Så. Just det. Okej, det här är inte det snyggaste kvittot va, men var dumt där. Tycker inte jag i alla fall. Så det känns ju som nästa ställe att ta tag i det här. Så order view. Vi visar ett kvitto där istället för vardumpa den där. Så kanske vi skulle kunna ha order lines och någon form av address. Och sen har vi street där då. Hämtar ut adressen. Hämtar ut gatan. Nu ska vi se om inte jag har någon form av... Min order view skulle nu behöva visa upp de här order lines också då. Och vem kan det? Jo, är det inte product list som gör det? Tror det jag. Vem är det som gör det? Är det kartan som kan visa sig? Det är det nog. Cart view är det förstås. Och där hade vi någon sån här get fixed cart HTML. Som... och vad jag menar med fixed där i det fallet är att vi inte har någon... några länkar, någonting att klicka på. Och så vidare. Men vi räknar ändå ut en summa. Och jag har för mig att vi hade en to-do här uppe som vi ska ta tag i sen. Så för att kunna visa upp en order så skulle jag kunna skicka med en view, order view. Nej, cart menar jag. Har jag en cart så skulle jag kunna använda den till att anropa just den där getCartHTML. Så. Ser vi vad den anropas för någonstans. OrderProducts rad 51. Cart.
Har vi någon cart view i den här? Ja, det har vi. 51. Det såg ju fint ut. Inte att jota där. Har jag skrivit färdigt den där då? Street borde komma ut tycker jag. Order lines. Kanske ska ha kvar den lilla vardumpen. De fanns ju där. Vad kommer ut ur street? Ja, det är rätt ställe i alla fall. Varför får jag inte ut den här då? Kanske inte tar emot det riktigt. När jag skapar mitt recept, mitt kvitto där. Utdatat kanske inte tas emot. HTML show receipt. Kommer det ut rätt data ur den? Null. Order controller returnerar alltså null. Och det är den här va? Titta. Den returnerade inte någonting. Ser ni hur jag felsöker där? I POP, om vi nu inte använder Visual Studio, så har vi lite svårt att debugga. Det sättet som jag debuggar är att jag söker mig ner i koden med vardump eller echo. Ja. Nackdelen med det är att jag lämnar sånt här skit efter mig. Så, nu ska vi ta och kolla då. Cart swapper. Ser ni det här någonting? Karten är tom. Varför? Ja, det är den nya karten fortfarande. Så det är inte den här karten alltså som används för att visualisera den här karten då. Så nu när jag plötsligt har två stycken olika objekt så måste jag hålla reda på vilket objekt det är jag har. Och den här cartviewn, den kommer från application, har jag för mig att vi skapade den i. Och den är i sin tur ihopkopplad med den gamla kartan, så jag behöver ha en ny cartview här. Till den nya kartan. Så, men vi tar en sak i taget. Jag känns som att jag inte behöver ha de där vardumparna längre. Så. Den andra vardumpen då. Den var väl i application kanske, lite sparad. Så. Så den här cartviewn ska inte vara samma som den cartviewn som vi hade tidigare. Tittar vi i application där vi skapar cartviewn. Här. Så den beroende av en massa olika klasser. Product list view, navigation view. Ska jag behöva skicka med sånt där till min order product controller nu för att kunna skapa den här igen. Så frågan är om den här karten här ska verkligen skickas med i konstruktorn i den klassen. För om den inte skickas med i konstruktorn, utan vi skickar med i den metoden istället som visualiserar just en kart. Då kanske vi skulle kunna återanvända samma objekt istället. Att vi skickar bara in, när jag säger jag vill ha HTML från just den här kartan till den där kartviewen. Jag har samma kartview, skickar in, beroende på vilken kart jag skickar till den så kan jag få olika HTML.
Vi kan väl kolla om det är möjligt. Den har ju den här variabeln. Den använder den i getFixedCart.html, använder den i getCart.html. Den här stinker lite, den här klassen. Om det kommer in en cart här istället, det vill säga att när jag anropar metoden så skickar jag med vilken cart det är, så skulle jag kunna ha samma cart view till flera olika carts. Det är det ena alternativet. Alternativt skapar jag en egen cart view till den karten, till den nya karten också. Ja, men att skapa en cart view var lite besvärligt eftersom jag behövde tvungen att skicka med product list view och navigation view. Man kan ju alltid titta om jag har den typen av information här där jag behöver den i order products. Navigation view, jag saknar product list view. Jag tror nästan jag skickar med den här product list view i alla fall. Det känns som minst arbete. Och ta bort CartView då. För jag vill inte veta den CartViewn som har funnits tidigare. För jag måste ha en egen till just min kart här. Fråga. Ja. Jag får frågan, varför sätter jag inte ett unikt ID på just en kart? Och så kan jag följa den via det här ID:t. Men hur tänker du då att jag ska hålla reda på vilken kart det är? Du tänker ID, ja, den här har 23. Så får nästa 24. Men hur löser det mitt problem? Ja, men då kan du ju bara kalla på 23. Jag kan kalla på 23. Men hur ska jag veta att jag har just 23an, att det är den nya eller den gamla, eller att den ingår i en order? Alltså den får ju någon typ av Och det, jag måste hålla isär de två olika objekten nu, som det är nu. Nej, det är sant. Jag vet inte vilken kart det är om man säger kart, nej. Men jag kommer ändå i min kod behöva hålla reda på just det. Ja, men just den här karten hör ju till en order. Det problemet har jag ju ändå här. Så den där 23an, eller alltså ID:t, måste jag ändå komma ihåg någonstans. Och det är egentligen, alltså det där ID:t som du pratar om, det är egentligen precis samma sak som min referens i det här fallet. Alltså det är samma sak som en variabels innehåll. Vilket innehåll är den här variabeln pekar på? Så ett ID, till exempel, som ligger i en databas är egentligen precis samma sak som en referens. Alltså det leder till rätt data. Så. Um.
Ja, jag tror jag ska ångra mig här. För det jag ser här nu är att skapar jag en cart view här uppe, en ny cart view istället för den som kom in tidigare. Så även om jag har product list view med och allting som behövs för att skapa den, så kommer jag skapa den till den karten som jag skickar in här i konstruktorn. Och den karten som jag skickar in i konstruktorn här kommer vara den nya karten. För när jag anropar den här konstruktorn här uppe, order controller, så skickar jag med den karten. Och det är den karten som laddas ifrån CartSaver. Och det kommer vara den nya karten. Så jag vill egentligen ha en product list. Jag vill ha en cart view som inte är till för en specifik cart. Utan den ska kunna, när jag väljer att visualisera en cart, så kan den göra det. Så jag tror jag ångrar mig, och så ändrar vi tillbaka de här grejerna. Jona undrar, varför vill man behålla gamla carts? Jo, den gamla karten har ju vi i vår order. Det är där den finns. Och det är lite onödigt krångligt, och det är lite att vi laborerar på det här. Men vad jag är ute efter att egentligen att ni ska ha med er ifrån det här som vi håller på och jobbar med nu. Det är egentligen det här med att vi har flera olika objekt av samma klass. Och vi måste kunna hålla reda på dem i koden på något sätt. Vi måste skapa strategier. Och framförallt mönster i vårt eget huvud som berättar för oss. Så att vi bygger koden på rätt sätt. Och så att vi kan felsöka när vi märker att vi har en tom kart. Yes. Så istället för att så kommer den in en cart view, och i cart view så plockar jag bort karten ur konstruktorn. Plockar bort den som medlemsvariabel. Säger istället att det är den här kartan vi ska visualisera. Det är de här två. Ta bort medlemsvariabelsreferensen. Hade vi den någon annanstans? This cart. This cart. This product line. Där hade vi också den. Contains item. Så. Istället så när man väl vill ha utdatat, så är man tvungen att skicka med en cart. Då ser vi att när jag skapar den där, det gör vi application rod 66, så har vi inte anpassat det ännu. Cart view, där kommer det med en cart fortfarande. Ta bort den. Get fixed cart HTML måste ha nu en cart istället. Anropar den på order view på rad 74. Order view 74. Här nu ska jag hämta ut karten ur min order istället. Order get cart. Där.
order, jag har missat någon. Yes, get fixed cart HTML, view cart. Jag har inte skrivit namespace som vanligt. Och vad gjorde jag det för någonstans? Order view 74. Vänta nu lite. Det är alltså... ...74 här nere. Get cart fixed HTML. Det är en model cart som ska komma in i den där. Då är det här uppe också. Och här har vi nu den riktigt visualiserade kartan som var den som nu ligger i vår order. Som sparas tillsammans med vår order. Nu när jag tar bort show receipt ska vi titta på den andra visualiseringen av kartan. Då finns ju inte den. Eller den är inte rätt kopplad för den får inte in en kart till den till sig då. Det andra anropar vi tydligen på byproducts, rad 84. Byproducts. Rad 84 här, get cart html, där måste jag nu skicka med en cart. Vilken cart? Jo, den nya kartan. Köper någonting, gå till kassan, där har jag också samma grej då. Och det gör jag på order products, rad 81. Här behöver jag skicka med min cart. Vilken kart är det som ska visualiseras där? Jo, this cart. Det är jag ganska säker på i alla fall. Ja, där har vi då. Så, create order. Show receipt. En banan, en peach. Här borde vi nu ha någon form av knapp till att ta oss tillbaka och kunna fortsätta handla. Och när vi gör det, när vi slutar, fortsätter handla så kanske eventuellt den där ordern ska kunna tas bort. För nu när jag köper bara en peach här nu och så går jag till kassan, har en peach där. Jag tar complete order. Vad händer nu? Där har vi en banan också. Det som har hänt där, det är att den här raden har inte körts. Vi har alltså inte skapat en order, en ny order, utan jag har kvar den gamla ordern. Och den är sparad i den här order saver. Så väl, har jag väl gjort det så måste jag, så koden fungerar ifall jag sparar en adress. Ifall jag klickar på den här spara adressfältet. Precis, vi kan testa det. Testfallet också då. Köper en peach, går till kassan, klickar att jag fyller i adressen. Där skapades det nytt orderobjekt. Och kör complete. Så. Det är adressfältet som gör det? Nej, det är egentligen, det är ju den här biten. Den här biten kör jag bara när jag berättar att jag vill ha en ny adress. Då är frågan, är det egentligen rimligt att skapa ordern redan här? Alltså objektet order kanske inte ska finnas. Det kanske är så att den egentligen borde skapa här nere. Den ska bara sparas där nere. Så
den här ordern, liksom tanken med den är, har två olika syften. Det är lite som de här kartsen igen. Alltså samma typ av problem. Tanken med den här ordern är att det är en order som är under konstruktion. Den blir inte färdig förrän vi har en adress. Men det är också den förra ordern. Är ni med? Så egentligen är det, borde det där vara två olika objekt. För i det här fallet, därifrån och ner hit till den raden. Och när jag ritar ut den där med hjälp av HTML och sådär, då är det liksom ordern under konstruktion. Men sedan så byter den ju här uppe, när vi skickar in den i show receipt, så är det den förra ordern jag hade. Är ni med? Så vad betyder det egentligen att jag visar ett kvitto? När jag har visat kvittot, kan jag plocka bort ordern då? Det kanske är det jag ska göra här uppe. Så fort jag har visat kvittot, så ja, men då är inte den där orderobjektet giltigt längre. Alternativt så delar jag på den här ordern, precis som jag gjorde med kartan. Så att, okej, okay, har du completat ordern? Så okej, okay, då håller jag reda på den last completed order eller någonting sånt där. Alternativt så hämtar jag ut just den här ordern ur orderkatalogen här uppe. Det vi håller på att bolla med här nu, det är ju på något sätt att vi måste fundera på hur ska programmet fungera egentligen. Det är lite ja. Tråkigt att adressen är på något sätt obligatorisk. För att kunna ha en order? Ja, för då måste man köpa en programvara och ladda ner så kan man pröva att uppgöra en besöksadress. Ja, man skulle kunna särskilja på kundens uppgifter och handlarens uppgifter. Vad jag gör nu, det är egentligen att adressen här, rent potentiellt sett så skulle vi kunna ha en användare i butiken och vi skulle kunna knyta den adressen till den användaren så han inte behöver skriva in en adress varje gång. Yes, så vad vi behöver göra nu är att okay, men vi behöver tänka ut ett sätt som får den här saken att fungera. Ett sätt hade varit att efter jag har visat upp, använt den ordern här för att generera HTML för kvittot. Efter det så är inte ordern giltig längre. Det betyder i så fall att vi till exempel vi skapar en ny order här och sparar undan den. Jag bara gör det bara för så vi får den. Det är ur kroppen. Så. Här nu. Okej, jag har ingen order nu längre. This order lika med null. Och sen remove eller någonting sånt där. Så att jag återställer då även ordern som finns i den här order savern. Vad betyder det här då? Jo, det betyder ju att när jag har visat kvittot genererat HTML för den. Om användaren trycker på F5. När han visar kvittot så är kvittot borta. Tycker ni det är okej? Okay? Det känns inte som det va? Vad brukar man ha för typ av användningsfall när man visar kvitton? Det brukar vara continue shopping. Det brukar alltid finnas som ett val. Confirm. Men vi sa något annat. Skriva ut en vanlig grej som vi gör när vi har det där. Så, och då om vi ska generera speciell HTML eller XML eller PDF eller vad vi nu vill. Så vill vi ha kvar den här ordern. Så det känns ju som att när vi kommer ner till den här complete här nere. Där nere så bör den liksom separeras ut. Där har vi har inte längre en order under construction.
utan då har vi en fullföljd order. Så. Order under, eller under construction låter fjantigt, för det låter som att vi fortfarande håller på att konfigurera den och vi kommer inte skapa den, men not sent order, eller pending order blir jättebra. Perfekt. Pending order. Pending court order. Order saver kan då hämta ut den där pending order. Efter ja, det här plockar vi bort. När vi har adressen så skapar vi en pending order. Vi skapar den där. När vi trycker på user completes order, då lägger vi till den här pending order till den. Har vi en pending order så hämtar vi ut adressen från den, skickar in den i get address form så att vi kan visa den då. Men vad händer här egentligen? Den här saken här uppe är inte pending order. Last completed order kanske vi skulle kalla den för någonting då, eller completed order istället. Completed order använder vi där. Ja. Så i det fallet när vi fullföljer en order så övergår pending order från att vara en pending order till en completed order. Och så måste vi på något sätt plocka bort den här pending order. Vi completed order blir pending order. Och sedan den blir null. Det händer där. Om vi nu bara kör det här så kommer det inte fungera. Såklart. Anledningen till det är ju att vi har en buffert någonstans i den här order saver. För att vi vill att ordern ska överleva HTTP request mellan flera HTTP request. Och egentligen så vill jag att båda de här två ordrarna nu ska kunna överleva. Så en tanke är att Order Session Saver kan spara både en pending order och en completed order. När vi tänker efter så här, om man handlar mycket från olika butiker så brukar de hålla reda på, kanske inte i sessionen, men de håller reda på vilka order man haft. Så det kanske är så att de här, jag skulle kunna tänka mig att den här pending order är rätt okej att ha i sessionen. Men completed orders borde lagras mer permanent, va? Ja. Ibland vill man ju se, alltså som ägare vill man se som något pending. Ja, som ägare av butiken vill man nog kanske se vad folk har haft pending. Ja, det är lite som att analysera och se som att folk har. Ja. Precis, vad har folk tänkt köpa? Så det, vi kan se ett business value av att även spara de här pending orders. Och vilken tur då att vi har någon form av objekt som kapslar in sessionen i det här fallet.
För jag skulle faktiskt kunna byta ut den här Ordon Session Saver mot någonting som sparar någonting i databasen istället. Skulle jag kunna ha ett ordernummer som slumpas fram? Varför behöver jag ordernumret? Så om jag nu ska spara saker och ting i databasen så kommer databasen behöva ha en unik nyckel. Är det det du tänker på, eller? Eller tänker du att i kvittot att jag ska kunna se... För där finns ju också en sak att när kunden sen ringer och vill prata om en order så måste vi kunna identifiera att vi pratar om samma order. Eller hur? Så det där ordernumret finns ju av den anledningen ofta att vi måste kunna prata om samma order. För vi kanske inte alltid kommer ihåg vilket datum det är. Man kan få det från databasen. Ja. Sen om vi vill det är en annan sak. Yes. Så när vi börjar fundera kring de här sakerna så växer det fram nya krav. Eller hur? Och de kraven, tänkte vi på dem? Här. Inte jag i alla fall. Visst, jag visste väl att vi skulle spara ordrar kanske i databasen. Men hur skulle jag spara dem? På vilket sätt då? Jag tror att vi nöjer oss så för den här veckan. Vi lämnar koden i en ganska ofärdigt tillstånd. Jag är ganska säker på att den kommer krascha och kommer visa oss vad som är fel. Men för att vara säkra så tar jag och lägger in en sån i order products. Och här någonting så kan jag väl skriva to do pending order and completed orders frågetecken must be saved database frågetecken. Save all. Så. Och här egentligen i den här, om jag satt nu och kodade det här, här hade jag behövt kontakta min kund. Hur är det vi ska göra? Och inför att jag kontaktar kunden skulle jag också börja fundera på vad är kostnaden av det här? Så hur mycket arbetstid kommer det vara? Blandar jag in en databas, vilket jag har undvikit hela vägen nu, så kanske jag kan veta att vi behöver en viss typ av databas. Och jag kan också kanske estimera för kunder då att tar vi in en databas i det här nu, jag kan göra det så att du kan analysera vilka varor folk har tittat på och lagt i sina kundkorgar och så vidare. Då kommer kostnaden vara så här mycket. Men prototypen som vi har tagit fram nu, på, jag vet inte, det är lektion nummer 11. 11 lektioner, 2 timmar per lektion, nästan. En kvarts kodande per timme. 11 kvartar, vad blir det? 3-4 timmars kodande. Alltså rent om jag hade bara gjort det här vid sidan av och inte haft någon undervisning så kanske ett par timmars kodande. Så har vi fram en prototyp av en webbshop som vi kan diskutera med kunden. Och börja fundera kring hur vill vi ha det med ordrar? Hur ska det här fungera? Yes. Tack så mycket för idag.